När man säger det kommer bara kladda sista biten. Grabben hoppar för. Ja men välkomna. Nytt avsnitt. Vi är uppe i Riksgränsen. Jajamän, jajamän. Väldigt trevligt. Det var 5 år sedan sist jag var här. Ja. Det var jävligt kul. Trevligt, vi har nyss kommit upp så att vi ska väl ut och glida en sväng här. Känna på vädret, det är lite mulet, lite dålig sikt. Vi är ju pepp att köra. Kom någon racer här. Racer jag bara. Inget ont, men det såg inte race ut med stänkan inåt där i tunneln. Mm. Ja, vi är ute och ska försöka leta rätt på Adam, Tim och Oscar. Vart är grabbarna? Hela. Jocke kommer med räsaren. Han hade ju ett litet haveri i Boga. Hej Bacon. Men nu är han på rull igen. Yeah! Vad trött! Han låg trött! Det är inte trött! Fint jag har fota bara. Jag hittar grabbarna grön här. Akta bullen! Sur Adam. Jag försökte staga upp 360-kameran med bullens burken, men den får vart att den slår. Fan, är fokusen dålig på kameran igen. Han har kört med en sån där filmpinne han. Den där jävla pinnen är lite irriterande, den får ju typ ner till fotstegen. Har inte timmen 600 då? Nej, han kör 800. Ja. Men, jaha, okej, den har ju hopbygger det där. Coolt. Grabben hoppar för. Jävlar. Ja, men nu har vi till Bluebird. Nu får vi tillbaka, Jocke. Nu får vi tillbaka, när är Bluebird. Men det är skuggland när man hoppar hela tiden eller? Jag tänkte om det kan se bra ut om man står på den sten. Jag tror att du kommer upp i lite solljus. Kanske blir det. Ja. Jo. Bara och kika på den. Ja, jag kollar. Det är ju alltså naturen, det gillar ju du. Kan man få med någon backdrop på den eller? Man skulle vilja squeeza till den lite mer men... Jag knäckte drivaxeln. Så det har varit sallad av den här. Det har gjort en lösning till buggen. Får en glida på. Mattan. Nej, men jag tror vi bara har vi på tunneln. Förhoppningsvis så håller den sådär. Ja. Lite kort med spännband. Här har vi boxeringsband i alla fall. Så let's door. Hem och käka middag. Sen ska vi ut igen och åka i solnedgången. Får jag åka med dig? Han har farit med skoten och borta. Vi tog han bak i sådär istället. Vart lite blött att åka bak. Han går så.
tog oss ner. Nu blir det bara att ta hand om den här, men vi måste fara upp och käka lite mat. Det har varit en sen liten snabb sväng det där. Så, käka lite middag så ut igen. Nej, men det var ju på parkeringen. Ja, på parkeringen. Så jag startade... Och vart den skoten? Ja, för skoten. Och så satt den där på stolen och satt och tittade på honom och nickade. Ja, vi skruvar skoten. Det verkar som att vi hinner till solnedgången. Ja, så den dit. Tjup. Får Jocke. Ja, jag måste liksom hämta väskan om vi liksom ska fara. Jag far upp och kollar. Ja. Ja, det är han där. Såg aldrig vart du får. Jag stod och tittade vart du var. Jag tänkte man skulle bara ta någon bild där. Ja, jag vet. Ja. Jag kanske tar turbo. Kan jag ta den här? Ja. Vi ska upp och fota där så gärna blir något. Jag måste bara få loss det. Är det där uppe? Jag undrar om det går att köra upp här. Idag är det lite regnigt och grisigt. Och vi har skruvat i 2 timmar. Man vänder på det, det känns som klockan 10 nu. Nej, här är sjuk kväll. Ja. Det känns ju helt drickat. Ja. Innan vi är iväg, klockan kanske 7. Om säger 7 ska det spräckligt regn. Då är det? Ja. Vidare då. Vi åker och kika lite. Gör det. Vi... Köra upp, det är ju mycket soppa där kvar. Jag måste tanka imorgon. Vad händer nu då? Han ska.
här ställa någonstans. Vi kom ju hem rätt sent igår från fjället. Försökte ju fara ut och hitta bra väder, men det vart inte riktigt bra. Så vi kom hem sent, kom hem vid 12. Gick och la oss ganska sent där, så att upp och käka frukost och snövila en stund. Så att nu väntar vi en väder idag också. Det ska bli bättre väder ikväll. Här är mitt rum, by the way. Ser ut som kaos. Mm. Det är lite molnigt. Men jag tror vi ska ner och skruva lite grann. Kolla över skotrarna. Och sen ska vi käka en middag. Och sen åker vi ut ikväll. Och manglar det sista och filmar min sista också. Så blir det gött. Blir gött. Vi bara få fast spaden. Helvete vad skönt det känns att släppa det jävla styret en gång till. Tre år sedan. Nu hade den här passat perfekt på artikarna, de är värsta jävla lådan. Passar den här bra nu i facket här? Lådan här bak. Du? Den går ju stänga in här inne, va? Ja. Gött att det är bra väder. Ja, det är det. Nej, han har fått ner beltdriven. Jag har helt glömt bort den, jag får ju hoppa och grejer. Men han har hållt. Fan, han passar lite bättre mot huvudet. Vem var det som ska ha koll på det här? Hur man kan bruka den här med en upp? Ja, det är vätska. Det borde gå, det tror jag. Det här med Nocco, jag tänkte Loka. Jag har Loka, ja. Men det kanske är lika dåligt. Hej. Hallå där. Jocka trycka. Första gången på tre år. Sträckt ut kroppen. Där kommer du känna magmusklerna imorgon. Ja. Sträckt ut första gången på... Det känns inte så utsträckt, men... Ja, men ändå. Början. Du tar ju ändå på då du ska tillbaka. Jo. Här har vi race-doktorn. Han var ju... Ska ju... Vad fan heter nu? Jag tappar vad det hette. Freestyle.
Men man gjorde ju Air Wheel Deluxe. Ja. De försvann ju ut över krönet. Det som är så jävla underbart. Bara kladda sista biten. Direkt efter kicken bara. Helt tyst bara. Vad dåligt. Försvinner. Ja, de är ju snabbsnurrade nog jävligt. Det kan jag tänka mig. Säg som här Hammar, vad är det bästa om att rösta kött? En korv. Man har ju aldrig ätit en korv som inte är, alltså, som är seg. Alltså, en dag. Alltså, jag har aldrig fått en korvskiva som är seg. Som någon har fått i en ryd. Aj, vad saftig som fan. Detta är Jockes 146 boost. Topp där. Och så ska man landa här borta. Bara inte in vid molnet. Ständiga problemet. Om man ska filma. Du hoppar högt som satan! Ja, just det. Ja. Jag fick en till kick. Perfekt. Softar här nu. Be nice. Mm-hmm.
Säsongen börjar lida mot sitt slut här. Känner ni? Tråkigt. Jag gör en sån här dramatisk inzoomning långsamt med mycket känsla i. Ja, lite love music. Ja. Jag tycker det har gått så jävla. Jag tycker det känns som man hunnit kört då. Nej, det känns som att nu kan vi börja tugga igång. Ja, exakt. Nu hade man ju som känt att nu jäklar kan vi. I alla fall det här med hopperiet. Ja, man hade gärna velat ha fan. Det var så jävla intensivt. Nu med hand ingenting. Mycket. Men det var nog lämpligt ändå, annars kör man väl sönder. Ja. Det har ju ändå hänt lite grejer, alltså då har ju folk utbildat sig. Det har ju inte gått fel för ditt, nej. Nej, så att jag menar. Det har gått bra med nya fötter. Ja. Det var mörmån. Det var nice. Det var Riksgränsen och 2022-säsongen. Så här ser det ut. Klockan är 12. Och det är ljust. Ja. Nu signar vi ut här. Hörs. Hej.